Ja, vi är här på Löten där vi har hemvist för akademin och träning, fredagsträning för U19-killarna dagen innan match. Eller intern match som vi ska spela imorgon. Hur har den här speciella försäsongen varit och uppstarten här? Det har varit bra faktiskt. Vi får inte möta några lag, så vi har spelat lite internt som träning, men att vi möter varandra lite mer i stort spel. Hur ser de kommande månaderna ut då? Vad väntar härnäst? Ja, nu är det, vad sa vi, det är ungefär 2 månader så är det planerad seriestart som vi hoppas att den blir genomförd i början av april. Och så fort vi får börja spela träningsmatcher mot andra lag så drar vi igång med det. Annars så försöker vi hålla igång killarna med att spela så mycket som möjligt mot varandra och ha en bra träningsmiljö och vara så förberedda vi kan vara. Mm. Beskriv årets upplag av Sirius U19. Oj. Ja, vi kommer vara ett hårt jobbande lag. Vi försöker bygga den lite influerade av vårt A-lag och komma åt att spelarna verkligen är här för att träna och vill bli bättre och gör sitt yttersta för att bli så bra som möjligt varenda pass, varenda minut de är på plan och tränar och spelar match. Så att, i kombinerat med att vi ska spela en snabb och rolig fotboll. Vad nu rolig fotboll är. En vanlig träningsvecka för mig är måndag morgon så har vi vanlig fotbollspass, 9 här på Löten. Sen så har vi eftermiddagspass, skola däremellan, så man kommer direkt från plugget till träningen. Tisdag morgon har vi fys, sen så uppföljt med ledigt, men ibland har vi träning tisdag eftermiddag. Onsdag morgon har vi också, ja då har vi träning, sen lediga torsdag, träning fredag morgon nu och sen så oftast match på lördagar. Det har ju varit en speciell försäsong det här året. Hur har du påverkat liksom förutsättningarna för er? Det som har varit så att man vet väl inte riktigt när det blir match. Och det är väl lite tråkigt så att man tränar liksom utan att få testa hur långt vi har kommit som lag. Med tanke på att vi är ett nytt U19. Så att det är väl lite tråkigt att man inte vet vad som kommer. Så att det är lite svårt att förbereda sig när det är match eller inte. Man försöker att köra match hela tiden och vara förberedd när det gäller. Vi har ju allt fler spelare i matchgrupperna i A-laget som kommer från akademin. Yes. Vad tror du att det beror på? Jag tror först och främst att det beror på Ola och Petter mycket. De har ju en klar väg för hur man ska komma från akademin till A-laget. Och det har väl fått flera spelare att faktiskt tro på det, att man kan bli något här. Och jag tror det är det, framförallt att de har lagt upp vägen att man kan ta sig till A-laget via akademin. Det är det. Beskriv första intrycken av akademin och Sirius U19-lag. En väldigt inspirerande miljö. Spelare som vill någonting, det är tydligt. Tränare och ledare som vill någonting. Valde Sirius för att jag tyckte klubben var tydlig att man vill framåt. Och det finns en tydlig ambition att man ska upp i Sirius A-lag. Och jag älskar det. Så att det är det som har satt störst påverkan hittills. Det är jävligt kul. Och det är ju speciella förutsättningar den här försäsongen. Hur påverkar det uppladdningen här? Ja, men första 2 veckorna var väl tydligast då, utifrån att vi inte fick träna alls. Samtidigt kände vi att vi ville använda tiden till någonting. Jag passade på att ha 27 individuella samtal. Sen körde vi igång med lite teori. Men det är klart det var speciellt första 2 veckorna. Ja, men det som jag faktiskt har sagt till andra som har frågat lite om starten, det har väl varit att när jag satt med Petter inför det här och jag skulle fatta ett beslut om vart jag skulle hamna, så beskrev han en prestigelös miljö där man, det finns en tydlig, som jag var inne på tidigare, det finns en tydlig riktning att man ska uppåt och det finns ett bra samarbete. Och det är nog det största utropstecknet hittills. Den prestigelösheten. Jag tror alla klubbar säger att vi jobbar prestigelöst. Men Sirius jobbar verkligen prestigelöst och det är väldigt välkomnande oavsett om jag är nere på studan med A-laget eller här på Löten. Så det är en väldigt välkomnande miljö och det tror jag gynnar spelarna. Det är helt övertygad om. Så att
Det samarbetet, den närheten, det är det absolut största utropstecknet hittills. Tack.